Thomas Antonelius, för detta fotbollsspelare i AIK, på plats här i Solna först och främst. Hur är läget med dig? Bra, bra. Haft fantastiskt jul och nyår, så att, skönt att vara hemma i Sverige. Det blev 3 säsonger i AIK-tröjan. Fick vara med och vinna ett guld redan första säsongen 1997. Hur var det? Ja, men att skriva in sig i historien. En liten del i AIK-historien. Det var unikt. Det är någonting som jag verkligen har med mig. Det kände jag direkt efter matchen, att det här... Var med och skriva historia, det är bra. Och åren som följde, inte sämre där heller. SM-guld 98, Champions League-spel och cupguld 99. Ja, vi får vinna titel varje år. Jag stör mig fortfarande att vi inte vann 99. Offside-mål, vi skulle vunnit 99. Men det är klart, 98 att vinna SM-guld när vi inte skulle... Vi skulle inte vinna. Jag menar, Råsunda var... Det kokade, men Häcken gjorde sitt jobb. Det var magiskt. Och så sen så fick vi ju faktiskt året efter. Ja, vi tog ett cupguld, men framförallt Champions League. Det var väl höjdpunkten det året. Hade inte du både Overmars och Henry i samma match mot Arsenal på din kant? Ja, de var ganska snabba. Men nej, superkul. Men det man kommer ihåg från det var väl att det är inte många klubbar som kommer till Wembley och tar över. Men det gjorde AIK. Det är ju den stämningen som var på den matchen. Ja, det är ett bra minne. Och det finns ju AIK-koppling i ditt nuvarande yrkesliv också. Berätta om det. Jobbar nere i Holland på Nike, så att jag förväntar mig nästa frågan. Ansvarig för klubb och till viss del landslag i Europa och Mellanöstern och Afrika. Och det är ingen hemlighet att det händer grejer mellan AIK och Nike. Berätta. Gör det. Ja, nu är det så tråkigt. Vi har en policy, vi har gjort ett uttalande. Vi ser fram emot samarbetet jättemycket. AIK är en klubb som passar Nike väldigt bra, men utöver det kommer vi inte uttala oss. Om du ger oss lite, jag antar att du har sett merchandise och tröjorna och sådär, om du kan hinta något om vad supporterna kommer få. Ja, men som medlem och som AIK, jag är ständig medlem i AIK, så har jag en åsikt om de partner som AIK jobbar med. Jag tror att oavsett om det är Stadium, Notar eller Svea Ekonomi eller Nike, så tror jag att man ska ha den ambitionen att det är 1 + 1 = 3. Då blir det ett bra partnerskap. Sen är det väl så här, som AIK så är det ju att vi har ju lite hybris och vi älskar ju att folk har åsikter om oss. Omsättningsmässigt har vi satt och räknat. Nike till exempel omsätter runt 300 miljarder. Men som AIK så tycker man ju att AIKs varumärke är större. Så jag tror att den... 1 + 1 = 3 och att man förstår AIKs historik, den tror jag är superviktig för ett partnerskap. Sen så kan man ju då prata om kommersiella möjligheter. Det kommer alltid finnas det. Har du starka varumärken som AIK, som Nike, så är det klart att det kommer alltid finnas möjligheter. Det kommer att göra i framtiden också. Så det känns jättespännande, och som supporter så vill man väl ha en fantastisk digital plattform. Det förväntar jag mig att AIK har. Och det är klart att man i mitt jobb så ser man ju stora klubbar. Det är klart att man vill ha en riktigt, riktigt schysst butik som är kommersiell också för AIK. Så det är väl mer en önskelista. Sen får vi se vad vi kan hitta på. Men det är klart att det är någonting man vill ha. Och jag tror, om man tittar på det rent krasst här med partners generellt, så är det väl så här att förutsättningarna finns. Alla har åsikter om AIK. Många har om Nike eller om det är Notar eller om det är Svea Ekonomi eller vilka det nu är. Men det krävs människor. Och det jag har sett är att det finns kompetenta personer här på AIK som brinner för det. Alltså på riktigt brinner för det. Och då har man förutsättningarna för att göra någonting riktigt bra. Sen så tror jag att, som alltid, jag menar, det är lättare att säga att man ska vinna SM-guld än att leverera till SM-guld. Det är hårt jobb. Och det vet jag att vi kommer göra, det vet jag att personalen på AIK kommer göra. Och vi kommer göra fel, absolut. Men vi brinner för att göra någonting fantastiskt. Men Thomas, vi måste säga någonting om den här tröjan i alla fall. Det finns jättemånga där hemma som väntar på den. Det har börjat teasas lite i sociala medier och många undrar hur stället kommer se ut. Kan du försöka ge oss någonting i alla fall?
Ja, Lukas, det här är ju, det är ett större ansvar än vad man tror. Med den traditionen som finns i AIK, och det är väl det man kan snabbt konstatera. Nej, men vi kommer inte gå ifrån några traditioner. Absolut inte. Jag menar, AIKs historia, den är unik och den ska vi självklart bygga vidare på. Med det sagt, min målsättning är när AIK står i spelartunneln så ska man vara snyggast och ha de bästa grejerna. Och då pratar vi att motståndarna och gärna i ett derby ska känna att wow, det där laget, det skulle jag vilja spela i av många anledningar. Det är i alla fall min ambition och det delar jag med dem som jag jobbar med både på Nike och på AIK.